Sist men inte minst så ska vi prata om också med byggproduktionens klimatpåverkan utifrån myndighetskrav och praktiska verktyg för klimatdeklaration. För I Sverige kommer det bli obligatoriskt att redovisa byggnaders klimatpåverkan från år 2022. Vi hörde det nämnas tidigare idag. Det kommer att ske i form av en klimatdeklaration från Boverket och som därmed alla behöver fylla i. Men vilka krav ingår då och vad innebär den här deklarationen? Här för att berätta om det så har vi Per Andersson. Han har många års erfarenhet av att jobba med hållbar samhällsutveckling och byggande. Han är ordförande för hållbart byggande i Värmland och han är vd och konsult på företaget Sustainicon. Han har som dold talang att han är träningsentusiast. Och han är orienterad. och han är med också med i Team Rynkeby. Det finns ju i Norge också, eller hur? Eh, Team Rynkeby går morgonvärmlande. värmlande. han både är cyklist och tränare. Nu ska han få träna oss i hur man gör en klimatdeklaration. Välkommen, Per. Tack. Nu ska vi se. Där hade vi laser. Då. Ja. Tack Malin! Eh, trevligt att vara här. Eh, jag som sagt var konsult, i Sweden, eh, och eh, har då ett hedersuppdrag och ordförande i Föreningen Hållbart Byggande Värmland som har funnits eh, i, i snart fem år. Eh, vi är också aktiva då, i Interreg-projektet Eco Inside eh, där vi då, eh, eller jag jobbar eh, en del då, med hållbart byggande. En del av min Konsulttid, ska jag säga. Eh, och, eh, ja, jag har eh, lite bakgrund från byggbranschen. Jag har jobbat på eh, några byggföretag. Jag jobbar som byggherre, jobbar med stadsutveckling i Göteborg eh, och eh, har då eh, kanske gjort omvänt vad många gör. Eh, jag är konsult nu, då annars kan det vara lite tvärtom. Så där. Eh, det jag ska prata om idag är eh, vi har inte jättelång tid och ämnet det är jättekul. Det här med klimatdeklarationer, det låter ju väldigt... låter ju inte lika kul som att bygga hus på månen direkt. Och det är ju faktiskt en utmaning att komma efter Mikael Genberg. Jag, jag har faktiskt väntat i nio år och få lyssna på Mikael igen, ska jag säga. För det var fantastiskt förra gången och jag tyckte det var lika fantastiskt idag och Jättekul att höra vad som har hänt sen sist. Men som sagt var, jag brinner ju för det här och klimatdeklarationer tror jag ju är en bra väg framåt. Och vi har en utmaning, det har vi, och lite snabbt så tänkte jag visa läget idag och Det är väl inte så jättepositivt. Byggbranschen är ju... Vi påverkar väldigt, väldigt mycket och det kommer jag att visa med några bilder här. Vi har klimatmål. och... Den här portalen, Klimatpolitiska rådet, finns ju. och ja, De konstaterar ju att utsläppsminskningen har bromsat in när den börjar, behöver accelerera. Så vi kommer inte att nå det här målet om noll nettoutsläpp 2045 om vi inte vidtar ytterligare politiska åtgärder. Och Det är det här gapet här, den här röda. Så att det ser ganska illa ut. I december här, regeringen har regeringen tillsatt en klimatpolitisk handlingsplan i tre övergripande punkter. Och man blir ju inte kanske så jättepetsad när man läser det första, att tillsätta en utredning. Men som sagt, det behövs såklart. För, för här, här behöver vi tänka, här nu, hur gör vi? Byggproduktionens påverkan. De här bilderna som kommer nu, är hämtade från Boverket, så att och, Ni kan faktiskt eh, få reda på en hel del av det jag kommer att prata om idag, just på Boverkets hemsida. Eh, Boverket har miljöindikatorer, och eh, ni ser dem här. Växthusgaser, kväveoxider, partiklar, energianvändning, kemiska produkter och avfall. Och hur ser det ut då? Det här uppdateras på eh, Boverkets hemsida, så här kan man följa eh, utvecklingen. Här ser ni då byggbranschens då påverkan på respektive miljöindikator. Och 19 procent av alla växthusgaser, det är, ju då, det är ju då i Sverige, så att säga. Och Här ser ni också då vad som ingår import. Inhemsk. Exporten av byggvaror Den ingår ju inte i det här. då ska jag säga. Här är en gammal bild från 2014. En av de första rapporterna som kom på det här med det vi tittar på tittar byggbranschens påverkan på klimatet. Och då var det ungefär 11. Det var siffran här. Då. Och här ser ni då hur, hur fördelningen var. Vi var ju ungefär lika belastade som alla personbilar. Men då pratar vi även anläggningssidan här. Så här har vi fler bostadshus, lokaler, småhus, vägar och övriga anläggningar. Hur den här föreningen ser ut idag det har jag inte riktigt någon statistik på. Man kan också bryta ner det här och titta på hur ser fördelningen ut av klimatpåverkan under en byggnads livscykel? När man gör en, en livscykelanalys så kan man ju. Det är viktigt att definiera tidsperspektivet. Och här ser ni ju. Det är stor skillnad om man räknar på 100 år eller på 50 år såklart. Men det ni kan se här. Det viktigaste i det här är ju att här ser ni byggprocessen, underhåll, energianvändning i driftskedet och i slutskedet. Och det är inte många år sedan så sa vi i branschen att ja, driftskedet står för ungefär 80 procent av påverkan i en byggnads livscykel. Så att byggproduktionen det är liksom 10-20 procent. Det var ju någonting som vi hade som ett litet troende. Och därför så, ja, det är bara att titta. Våra byggregler de är ju skrivna utifrån eh, med det här då. Vad, vad använder en byggnad under driftskedet? Inte så mycket hur, hur mycket går det åt eller vad får det gå åt under byggskedet? Eh, trenden måste vända. Det måste gå fortare. Och eh, här ser ni lite grann då, eh, uppföljningar här. Eh, sen 2016, treårsnitt och sen 2008. Eh, siffran 98 procent är ju lite skrämmande. Vad var det då? miljöfarliga kemikalier har ökat med 98 procent sedan 2008 i byggbranschen. Så att sammanfattningsvis, när man både lägger ihop inhemsk produktion och import, så ser vi ökade utsläpp och användningen för med året innan. Tittar vi sedan 2008 så har vi en liten minskning av utsläpp av växthusgaser, kväveoxider och partiklar, medan energianvändning och användning av miljöfarliga kemikalier har ökat. Inte så positivt. Eh, och nu funderar man. Liksom, ja, men energianvändning? Vi har ju sänkt energikraven på, på byggnation eh, ganska kraftigt. Eh, och, eh, men som sagt, vad, vi har ett befintligt bestånd som läcker som ett såll, kan man säga. Eh, växthusgaser från bygg och fastighetssektorn. Då. Tittade vi på just eh, växthusgaserna, eh, CO2 här, 19 procent, eh, det är utsläpp i Sverige. Eh, lägger man på importen så blir det ju mer såklart. En snabb eh, summering. 18 miljoner ton CO2-ekvivalenter. Det här ökar ju, och ni ser vad det beror på. Det händer inte så mycket på produktionssidan, och så ökar det på grund av importerade varor och tjänster. Tittar man också här, här kan ni också se då hur det ser ut på byggverksamheten, röda, fastighetsförvaltning och uppvärmning. Ja, som sagt var. Det diskuteras kring det här nu med livscykelanalyser och, och produktionens påverkan. Och det är positivt. Fokuset, jag skulle vilja säga, kanske lite överdrivet, det här är hett i branschen. Men det är i alla fall ett ökat intresse för livscykelanalyser i byggskedet. Och här är några rapporter. Och en rapport som har fått mycket spridning. Det här är ett, ett passivhusprojekt. Mycket betong i Stockholm. Blå Jungfrun 2015, där man faktiskt då räknade på det här. Och kom fram till att påverkan i produktionen jämfört med driftskedet, det var att tog man bort hyresgästernas påverkan, hyresgäst, el och sånt, så var alltså byggproduktionens påverkan 70 procent under livscykeln. Det ska alltså jämföras med vad vi har trott. Vi har gått och liksom känt så att det är ungefär 10-20%. Ja, hur arbetar då Jag skriver marknaden här, för det är faktiskt så att marknaden driver det här. Marknaden har ju dock fått lite broms, skulle jag om jag personligen får, får tycka. Attefalls stopplag är välbekant, där kommuner fick bromsa in lite grann i kravställande. Självklart så, så kan vi inte ha massa olika krav i, en, i olika kommuner, för det blir oberäkneligt och det blir dyrt att ta fram standardiserade produkter. Men det är faktiskt så att, att många kommunala bolag har drivit den här utvecklingen. Och det har också skapat goda exempel och man har, har faktiskt drivit branschen. och Sen har man då höjt kraven då på exempelvis då energiprestanda i byggnader. Så att man jobbar, det finns goda exempel på saker man gör inom upphandling i tidiga skeden. Och vi har ju sett exempel tidigare idag. Miljöcertifiering det är någonting som jag brinner mycket för och som jag jobbar till vardags då, i många konsultuppdrag. Och jag jobbar främst med systemet Miljöbyggnad, som är Sveriges mest populära system. Men som sagt var, det går för långsamt. Vi måste öka det här. Jag har också en bakgrund på Passivhuscentrum i Alingsås, ett miljöcentrum som tog, började bygga på det här begreppet med energin i en färdig byggnad med materialens inbyggda energi, som man säger. Boverket har nu tagit fram en, en vägledning för livscykelanalyser. Så att det finns på Boverkets hemsida. Systemen som branschen då har drivit det är inget lagkrav eller någonting, utan miljöcertifieringssystemen som finns de växer väldigt kraftigt. Eh, miljöbyggnad, som jag sa, BRIAM och LEED det är två internationella system. Eh, och de tar upp eh, I Miljöbyggnad så eh, lanserades en ny version här för eh, två, tre år sedan snart. Och då lade man till en helt ny indikator som heter Stommens och grundens eh, klimatpåverkan. Eh, så att nu finns det också med. Eh, LEED och BRIAM har också med det. Skillnaden här är att i Miljöbyggnad så kan du inte välja bort någonting. Eh, Brian och Lead skapar du en unik manual för respektive projekt, så att du behöver inte köra på 60 indikatorer som är maxlistan. Men i Miljöbyggnad har du 15 indikatorer och du måste jobba med 15, varav då indikator 15 den är obligatorisk sedan två år tillbaka. Och eh, i dagsläget så är det här, den är till för att man ska börja jobba med det här. Så det är inte så att det är några kvantifierade krav på hur mycket får en, en byggnad släppa ut. Däremot så är det krav på att man då redovisar då, eh, vad man gör. Eh, här ser man. Miljöbyggnaden är indelad i tre olika kategorier. Brons, silver och guld. Så att bronsnivån handlar bara om eh, tillverkningen. Så där mängdar man helt enkelt, skriver in eh, kubik, betong, hur mycket trä och så vidare. Silvernivån, här säger man att förutom det här så lägger man till transport av byggvaror. Eh, och, det här är väl det mest viktiga, minst 50 procent av produkterna måste vara baserade på EPD. -er. Det är alltså en miljödeklaration som talar om hur mycket klimatpåverkan den har i tillverkningen. Då. Och på guld, då, ska man även, då får man faktiskt mäta hur långt är det till byggarbetsplatsen från fabriken. Plus att man säger att minst 70 procent ska komma från... ska då vara material med dokumenterad EPD på. Så att EPD är ju någonting som, som efterfrågan ökar på nu. Ja, och så det här då. Nu kommer ju Boverket från och med 2022. Det finns också bra information om vad som kommer skall då på Boverkets hemsida. Och när, när, när det här kom ut, att det var på gång, då var det så att då sa man sa flerbostadshus från och med 2021. Men nu är det i princip alla byggnader utom villor som då söker bygglov efter 1 januari. Och hur gör man då? Ja, klimatdeklarera. Det kommer att bli lika känt som när man gör sin deklaration på våren. Så att, men som sagt, det finns lite olika definitioner. Miljöbyggnad, som är här förkortad MB 3.0, 3.0 var den här versionen som gäller idag, har en definition. Boverkets lagförslag ser ut så här. Sen finns det några andra system som alla har lite olika definitioner på en klimatdeklaration. Men i alla fall, Bo Boverket här nu då, eh, har... Syftet är helt enkelt att öka kunskapen och, och så, såklart sänka klimatpåverkan. Alla byggnader förutom villor. Byggnadens ägare är det som ska registrera klimatdeklarationen vid färdigställande. Och man ska följa standards, för det finns standarder nu. Jag kommer ihåg en tid när vi jobbade med livscykelkostnadskalkyler enbart, där livscykelanalyser, det var inte ens på forskarnivå så var man överens hur man skulle räkna. Då gjorde vi livscykelkostnadskalkyler och tog in byggkostnaden och så jämförde med driftkostnaden. Och så sa vi att miljöaspekten, då hade vi en plus och minuslista. Bara liksom skriva upp vad är plus och vad är minus ur ett miljöperspektiv. Det var svårt att värdera det. Nu äntligen, så det finns ju standarder nu, så vi vet hur vi faktiskt ska räkna. Så att det är kul. Utvecklingen går framåt. Eh, enhet, kilo CO2-ekvivalenter per kvadratmeter BTA. Och här var intressant. Bärande konstruktioner klimatskärm och innerväggar, inklusive källare och garage. Både generisk och specifik data kan användas. Och vad är det då? Ja, generisk, schabloner. Exempelvis, det finns generiska värden på en betong. exempelvis. En europeisk betong. Hur mycket CO2 släpper den ut vid tillverkning? Specifik data, det är de här, här EPDerna där man faktiskt får titta på ett, ett, ett specifikt material, och då finns det en eh, klimat- eller en miljödeklaration till den. Inbyggd mängd är föreslaget. Om jag bara ska, eh, ja, det, den, ja, det här är ju som sagt det är ett förslag än så länge, så att det, det kan komma lite förändringar här. Men som sagt, för att göra de här beräkningarna så behöver man ju ändå veta inbyggda mängden, så att det är väl ändå naturligt att tro att, att det är så. Ja, Det här har vi redan pratat om. Så att det är ju den här standarden här. Då, vi pratar om, det har sagts tidigare idag, de här modulerna. Att det är produktskede och byggprocessskedet. Det, det är ju det som, som är med nu. Då. Och Klimatdeklarationer, eller om man nu tar då namnet livscykelanalyser, som är egentligen det är ju grunden för klimatdeklarationen, om jag var otydlig med det. Det ska man ju då jobba med här i lite olika skeden, och man bör ju börja i tidigt skede. Eh, sen vid upphandling, såklart, ska man ju ha med det här. Uppföljning. Sen, kan man, sen då, när det är dags för ombyggnad så finns den ju också med. Nu är jag, lite, faktiskt, jag är faktiskt lite förvånad. Det finns ett, en, en kommission som regeringen tillsatte för några år sedan eh, Modernare byggregler. De kommer med ett förslag nu, sitt arbete, och jag är förvånad, för man har faktiskt har ett förslag om att ombyggnationer inte ska omfattas kring byggreglerna. Och vart det där, jag, jag, jag kan inte riktigt förstå det här för vi har ett gigantiskt bestånd som behöver renoveras, och det behöver göras till riktigt, riktigt bra nivåer, annars kommer vi aldrig nå de här målen som vi har. Sen också det här, det sista här nu då. Ska man då jobba med livscykelanalyser så det blir mer och mer komplicerat och svårare ju högre upp i trappan man kommer. Det är ganska enkelt det här att jobba i ett projekt och identifiera betydande miljöaspekter. Sen då förbättra miljöprestanda och jämföra med andra. Här, här uppe så krävs det ju högre kvalitet på den data man använder och det arbetssättet man har. Ja, tiden går jättefort. Det finns livscykelanalysverktyg i branschen. Det finns några som är svindyra. Det här tror jag kostar 250 000 per år i licens. Därför så tog alltså ett antal organisationer, bland annat ja, det är IVL som har lett arbetet, vi på före detta Passivhuscentrum var med och jobbade fram, ett Öppet system som man kan ladda hem på nätet, och det kostar inget. Det kan man använda för att räkna. Och Miljöbyggnad, jag sa inte det förut, men det är Sweden Green Building Council som äger det här systemet. Har en enkel Excel-matris, som man vill inte ha gjort det här förut, utan man vill titta någonstans och gå in på SGBCs hemsida, och ska man ladda ner det här och börja och fylla i sina, sina mängningar. Här. Det är det allra enklaste verktyget. Och Sen finns då som sagt byggsektorns miljöberäkningsverktyg. Det heter BM1.0. Och Där kan man faktiskt då importera nu eh, värden från byggarnas kalkylsystem. Så att man behöver inte liksom sitta och, och, och kalkylera om mängder och räkna. Utan, utan Har man en byggkalkyl så kan man köra in det här i systemet och så får man ut en, en rapport. Och Till det här då såklart, dels så kan man använda de här schablonerna som finns, de här generiska data som vi sa, eller så tar man fram då sina EPDer och så för man in då rätta aktuella värden. Då. Och det har tillämpats en del redan. Man har tittat på man har räknat, även med det här gratisverktyget som, som ligger ute, BM1.0. Här har ni ett exempel. Det här är en rapport som är väldigt intressant, från 2018, som jag skulle rekommendera alla att läsa som, som jobbar med det här. Eh, och här ser ni fem olika byggplattformar som man har jämfört i de här olika modulerna, eller olika skederna här. Och totalen här. Så att det finns påtagliga skillnader i klimatpåverkan beroende på konstruktionslösning. Det visar också att det finns mer eller mindre klimatsnåla lösningar, oavsett om huvudmaterialet i stommen är betong eller trä. Det finns förhållandevis stora potentialer att minska klimatpåverkan på byggskedet, och så ger de exempelvis några förslag här. Och det här är någonting man kan börja med eh, omedelbart om man befinner sig i byggbranschen. Sen ska jag ju säga det också att i de här siffrorna så är ju inte den här intressanta eh, CO2-lagringen i trä. Den är ju inte medräknat i de här. Men även en betong har ju faktiskt en inlagring på ungefär motsvarande de här på ungefär 70 kilo per, per eh, kvadrat. Eh, en modulbyggnad trä skulle ligga på 160 och en massiv träkonstruktion på 350. Så det är klart att trä har ju mycket klara eh, fördelar såklart, även där. Så att, eh, ja, det är mellotider, nu kör vi. Det var bara att börja jobba. och Snart är det lagerkrav på att deklarera. Så att, eh, tack för mig.